Välkomna till punkt 5, nyckel 5 i den här serien Nycklar till tillväxt. Och välkommen, eller det kanske man nästan inte ska säga, men välkommen till den svåraste punkten. Och den punkt där jag fick, kan man säga, mest invändningar och mest kritik. Så jag hoppas att jag på de här korta minuterna ändå ska kunna få fram lite vad jag menar. Vad jag tror att både Bibel och kyrklig erfarenhet och min egen erfarenhet härifrån, vad det menas med det. Och punkten är den här: den kyrka växer som lever ett rent liv. Den kyrka växer som lever ett rent liv. När jag presenterade de här tankarna första gången så blev det till och med en sån uppståndelse kring den tesen, så att den var till och med på löpsedel. Vad är det jag menar med det här? Eller vad menar Bibeln och kyrkohistorien med det här? Låt mig få börja då återigen med Jesusbilden. Det är Jesus som pekar på hjärtat. Och kanske citerar Ordspråksboken 4:23. Bevara ditt hjärta, ty därifrån utgår livet. Bevara ditt hjärta. Vi kan ta också några andra bibelställen som introducerar oss i det här svåra ämnet. Efesierbrevet 4:1. Därför uppmanar jag er, jag som är en fånge i Herren, att leva värdigt den kallelse ni har fått. Efesierbrevet 4:25-30. Lägg därför bort lögnen och tala sanning med varandra. Vi är ju delar i samma kropp. Grips ni av vrede, synda inte. Låt inte solen gå ner över er vrede och ge inte djävulen något tillfälle. Tjuven ska sluta käla och istället arbeta och göra nytta med sina händer, så att han har något att dela med sig åt den som behöver. Låt inte smutsiga ord komma över era läppar, utan bara det som är gott och bygger upp där det behövs, så att det blir till glädje för dem som hör det. Bedröva inte Guds helige ande, som ni har fått som ett sigill för befrielsens dag. Efesierbrevet 5:3-8. Men sexuell omoral och all orenhet eller girighet ska inte ens nämnas bland er. Det anstår inte det heliga. Skamligt och dumt prat eller grova vitsar är också opassande. Tacka istället Gud. Ni ska veta att ingen som är sexuell omoralisk, oren eller girig, alltså en avgudadyrkare, har någon arvedel i Kristi och Guds rike. Låt ingen bedra er med tomma ord. Allt sånt gör att Guds vrede drabbar olydnadens barn. Har därför inget med dem att göra. Tidigare var ni mörker, men nu är ni ljus i Herren. Lev då som ljusets barn. Här uppmanas vi alltså av Paulus att leva värdigt vår kallelse, att tala sanning med varandra, att inte stjäla utan arbeta, inte låta smutsiga ord komma över våra läppar. Vi ska lägga bort bitterhet, häftighet och vrede och förolämpningar. Och som någon slags crescendo, bedröva inte Guds helige ande. Varför citerar jag de här bibelorden? Och därför att
de vill påminna oss om att vi predikar både med våra ord men också med våra liv. Att liv och lära hör ihop, eller bör höra ihop. Jag vet inte, men ni som har lyssnat på mig nu i 4 program, och det här är det 5:e. Om jag skulle berätta för er, det är bara ett exempel, det är taget ur luften, att jag idag är så lycklig, förstår ni. För jag lyckades komma över hela månadens kollekter igår och stoppa i egen ficka. Och jag kunde därför unna mig och dricka lite vin och sprit tillsammans med min goda diakoniassistent. Jag överger inte min fru, men jag har henne lite vid sidan om. Och vi hade en väldigt trevlig kväll. Vi drack lite för mycket, men vi fick hjälp hem. Så det var en fin kväll, en fin dag. Det är ett exempel. Om jag skulle stå och säga det till er här nu, och inför fullsatt kyrka här, de skulle inte lyssna på mig sen. De skulle tycka att det här stämde ju inte vad han sa. Det funkar ju inte för honom. Han säger en sak här, men han lever på ett annat vis. Och jag tror att skulle det ryktet börja gå utifrån det här fingerade exemplet, så skulle kyrkbänkar börja tömmas här. Nu är vi alla syndare. Jag vet inte om du har hört den historien om predikanten som påstod det inför sitt auditorium. Vi är alla syndare, eller hur? Och du som inte är syndare, res dig. Då reste sig längst bak en man. Och predikanten blev ju helt perplex och liksom störd i sin tanke. Den tänkte fortsätta med. Så han måste ju ändå fråga honom längst bak där. Alltså, är du inte en syndare? Jo, sa han, jag är en syndare. Men jag ställde mig upp som ombud för svärmor. Nu är det nog inte bara svärmor som är en syndare, och inte heller bara den mannen som ställer sig upp som är en syndare, han också, och inte bara jag, utan vi felar alla. En man som var framme vid förbön där i bönekapellet en dag, jag frågade honom, vad ska vi be för dig för då? Och då sa han, jag är en slarver, sa han. Jag är en slarver. Och vi är nog alla lite slarvrar, missar ibland, felar ibland. Och jag är egentligen ganska barmhärtig. Det står om Jesus att han var full av nåd och sanning. Han var full av sanning, men också full av nåd. Och när en människa på något vis misslyckas i livet, så vill jag inte liksom ta på mig någon fariseisk domarperuk och säga att det där trodde jag inte om dig. Nej, jag vet hur lätt det kan vara för människor att halka till. Och jag tror att Jesus hade samma sinnelag. Till exempel när han möter äktenskapsbryterskan. Och han säger, alla vill döma henne. Och hon hade inte gjort rätt. Men Jesus säger till henne, inte heller jag dömer dig. Alltså han såg väl hennes hjärta öppet för förlåtelse. Men han säger också, gå nu och synda inte mer. Varför säger Jesus det? Jo, därför att det där livet som hon levde skadade henne. Det finns bra liv och det finns dåliga liv. Det finns bra livsstilar och dåliga livsstilar. Så när jag försöker att förkunna det här, att den kyrka växer som lever ett rent liv, så gör jag det utifrån det hjärtat att vissa liv är inte bra att leva. Och är det någonstans jag har fått lära mig det, så är det väl just här.
på Plattan, Sergels torg, så började jag fråga människor där nere, när jag var där, okunnig som jag var. Vad är den farligaste drogen i Sverige? Jag tänkte svaret blir väl amfetamin eller hasch eller kokain eller heroin. Men svaret blev ju över 90%. Så blev det alkohol. Vad betydde det för vår kyrka här? Ja, naturligtvis att vi blev en alkoholfri zon. Här finns inte ens en lättöl. Därför att de här vännerna, när de började en väg fram till nykterhet, så sa de att till och med en lättöl kan fälla mig. Naturligtvis blev det alkoholfritt nattvardsvin. Varför? Av omsorg om de här människorna. Jag vill inte vara med och bära ut de fulla utifrån den här kyrkan. Eller de börjar och starta igång en alkoholperiod igen. Nej, jag vill hjälpa dem genom att ge en helnykter miljö. Och därför vågade de sig hit. Ett annat exempel. De prostituerade med sina otaliga kontakter med män. Här förkunnade vi. Här rådde vi till. Här undervisade vi i lärjungaskolan, bibelskolan. Att sex hör hemma i äktenskapet mellan man och kvinna. Vänta med sex till dess att ni blir gifta. Det där var ju inte helt populärt att säga i ett så att säga politiskt korrekt, som man ville vara politiskt korrekt i samhället. Men i mötet med den trasiga människan var det hur politiskt korrekt som helst och helt riktigt och helt bibliskt att få säga till henne, eller även honom, vi mötte manliga prostituerade också, att här har vi den här linjen. Av omsorg om dig. Och det var därför tror jag som Jesus sa till äktenskapsbryterskan: gå och synda inte mer. Jag tror det var därför han sa till den lame mannen som hissades ner genom taket. Det första han säger är inte var botad. Det första han säger är dina synder är förlåtna. Jag tror helt enkelt den lame mannen hade fått sin skada genom att han hade gjort någonting som hade skadat hans kropp. Och den balansen mellan nåd men också sanning. Inte heller jag dömer dig, gå nu och synda inte mer. Den försökte vi hålla här. Vi visste alla att vi alla, svärmor och allihopa, var syndare. Vi missade. Och en av mina stora ögonblick i den här kyrkan, det är när jag får stå vid nattvarden och säga till mina vänner här, och jag visste vad de hade gått igenom, de hade suttit på kåken för det att de hade gjort en del svåra saker. Få säga till dem ordet, hälsningen från den goda boken. Dina synder är dig förlåtna. Och denna dina synders förlåtelse tillsäger dig på vår Herres Jesu Kristi befallning, i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. I dagens program så ska vi få möta en av dem som jobbar här och höra hur hon lyckas hålla den här balansen mellan att vara nådefull och samtidigt vara sanning. Ge sanning. För den man älskar, den vill man ge ett gott råd, eller hur? Om jag skulle säga till mina barn när de var i tonåren och de frågar, får vi vara ute i natt, pappa?
i Stockholm här. Om jag då skulle ha svarat, ja men visst får ni det. Du vet, jag älskar ju er. Ni får vara ute hela natten. Är det kärlek det? Är det att bry sig om det? Nej. Och det är den tonen som jag tror ligger bakom när Jesus säger bevara ditt hjärta, till därifrån utgår livet. Här försökte vi att lära de nya. Det behövde inte vara missbrukare. Det kunde vara de som kom via alfa. Det kunde vara de som bara kom rakt utifrån. Sökarna som blev finnarna. Försökte vi att lära dem att liv och lära hör ihop. Kanske inte går det att lära på en gång. Man är babykristen i början och ramlar och har sig lite i början tills man går. Men försöka lära dem att det där är inte ett bra liv. Försöka lära dem också vardagliga saker som att hålla tider, hålla löften, vara pålitlig. Vi försökte att träna dem i det här med, även om de naturligtvis inte mest hade skulder och inte mycket tillgångar, lära dem livet. Att ge livet med välsignelse med tiondet. Att ge något av det man tjänade till Gud. Det tionde. Liten start på de goda levnadsreglerna i den här boken. Kristendomen är liv, kristendom är hälsa, kristendom är glädje. Men det är också regler för hur vi ska leva. Vi ska tacka Vägverket för att de har satt upp skyltar där det står 70 när det kommer en skarp kurva längre fram. Vi ska tacka Vägverket när de sätter upp varningsskyltar för att det är vägarbeten på gång här, så att inte man brakar in där med 140 kilometer. Då får man ett bra backhopp ut i skogen. Och sen får man åka kanske en fin bil som heter ambulans. Men det är bra med regler. Den här bibelboken säger hans bud är inte tunga. Och här står en präst som har erfarit genom åren att den ondes bud är verkligen tunga för människorna som har gett honom ett lillfinger och han tog hela handen. Men det kan också gälla helt vanliga medelsvenssons som lever ganska hårda och träliga liv genom att de lever på det sätt de gör. Så jag hoppas att det här programmet har fått fram att när vi påstår att den kyrka växer som lever ett rent liv, att det är omsorg om människan. Det är inte domaren. Det är omsorg om den enskilda människan. Därför att vi tycker om dem för mycket för att önska dem, ge dem ett liv som vi vet bara ger dem skador. Herre, hjälp mig att inte bli en sanningslös nådeapostel. Och hjälp mig att inte bli en nådelös sanningsapostel. Amen. Välkommen Veiko. Tack. Jag har hört ditt vittnesbörd många gånger, men jag tycker tv-tittarna på Himlen TV7 ska få göra det. Varsågod. Ja, jag kommer inte gå in på jättemycket detaljer, men jag berättar vad Jesus har gjort. Ja. Jag kommer från Uleåborg i Finland och
kommer från en familj där man drack mycket alkohol och det var mycket våld runt omkring det. Kriminalitet förekom också och det blev jag ju fostrad till. Jag såg som 11-årig en man mördas. Tarmarna kan man säga rann ut. Och när jag var 17 år ungefär så var jag redan anhållen för mord som jag inte hade gjort. Och jag vill inte gå in på plats för att det kan väcka upp jobbiga minnen för någon. Men så här började mitt liv och det var ett elände och det var sprit, mycket sprit, tabletter, starka tabletter som var narkotikaklassade. Och så här blev mitt liv tills jag sen förstod att jag måste flytta från det här landet. Trodde jag att det skulle hjälpa. Vilket år kom du till Sverige? 1979. Jag hade varit i Danmark, jag hade varit i Norge och blivit utvisad från Danmark. Och Norge misslyckat projekt. Och i Sverige byttes alkohol ut mot drogerna och så sjönk jag ännu djupare. Och så började fängelse, behandlingshem, drogcirkuset. Någonstans mitt emellan där så fick jag ändå nåden att gifta mig med min sons hustru och nämner inga namn där heller. Jag hade en underbar familj och underbar son men det rann ur händerna för jag kunde inte behålla någonting. Och till slut hade jag bara kvar mig själv och drogerna, vapen, pengar. Vapen, beväpnad skulle man vara för att det gav mig en viss makt. Och drogerna skulle ge mig frid och pengarna skulle ge vänner. Men det är en falsk föreställning, det blir ingen lycka av det. En dag, jag hade suttit inne sista gången 1999 tror jag, kom ut. Och jag sitter i min lägenhet. Jag ser, jag har mina pengar, jag har mina knarkpåsar, jag har spruta, jag har pistolen där. Det skulle vara allt jag behövde men på något sätt så kände jag att otryggheten kom in och jag kände mig förföljd. Och lägenheten var 2-våningsboende och jag gick i andra våning, gick första våning, jag hittade ingen. Så jag tänkte att kanske in i klädgarderoben, kanske det är någon som har gömt sig där. Och då går jag in och tittar, så där inne helt plötsligt hajar jag till, det står skrivet med blod som fortfarande rann. Det står Jesus Kristus på väggen där. Och när jag ser på detta så upplever jag en helighet som jag inte kunde. Jag stod inte ut med det. Är det ett slags syn? Eller? Det var som jag upplever idag att Gud skrev sin sons namn med sin sons blod. Visade mig att det här är vägen. Det här är vägen. Ja. Men jag var så i ohelig tillstånd och jag ville inte heller sluta. Jag var inte klar med. Nej. Jag hade inte bestämt att sluta. Jag förstod att detta är Guds sätt att försöka få mig att sluta. Inte bara sluta utan ge mitt liv till honom. Där fanns namnet Jesus och Jesu blod. Ja. Men jag tänkte där, om jag nu får säga det här, att jag funderade på vad hade hänt med mig om jag hade dött den dagen. Okay. Enligt Bibeln går man förlorad. Och jag är så tacksam att jag fick leva. Ja. Och inte gick förlorad. Ja. Och jag säger till någon som lyssnar på det här att om du har stängt dörren så du kan öppna det idag. Ja. För jag öppnade den år 2000. Det var millenniumsskifte som en man kom och profeterade. Glöm aldrig detta år. Och han hade så rätt. För jag hann knarka den här våren och sommaren, men på hösten var det helt liksom slut med mig. Och då tog en psykolog med till LP-kontakten. Där kom en man, idag är din dag. Jag var påtänd som en höghus. Men likaväl kunde jag ta emot Jesus. Och när jag tog emot Jesus så hörde jag som en taggtråd som löstes upp.
Och jag kände igen det här ljudet. Varje gång jag injicerade narkotika så band den mig. Och det som hade bundit mig i decennier löstes upp på några minuter. Amen. Halleluja! Amen. Och där började min resa. Ja. Sen kom du till Klara för att göra en lång historia kort. Du blev praktikant här. Du gick på en folkhögskola så blev du praktikant här. Ja. Och sen hörde jag av mig och jag fick ett jobb efter det. Jag hade gått 4 år i bibelskola och det sista var diakonal. Och jag tänkte att jag skulle få en diakontjänst, men jag fick vaktmästartjänst och jag tog ödmjukt emot det. Många sa att gå inte dit nu för det finns så mycket droger du kommer falla. Men jag trotsade emot det här. Så jag sa, Gud är starkare än vad jag är. Ja. Du trivdes här i Klara? Jag trivdes jättebra och trivs fortfarande. Ja. Och nu är du sitter ju här i en fin dress, Frälsningsarméns, och du är kårledare i Norrtälje. Ja. Får jag fråga dig, Veikko, tiden går fort igen. När du mötte missbrukare som hade varit i samma situation som du, hur ska man behandla dem här i Klara? Ska man bara låta dem så att säga leva som de lever, eller ska man försöka ge dem regler och förhållningssätt? Ja, om man nu ska... Jag tror inte det finns någon exakt hur man måste pumpa in dem Guds ord. Ja, jag blir uppumpad av Guds ord. Alltså, livet kom genom Guds ord. Ja. De måste komma in och förhör på Guds ord. Tyckte du att vi kunde göra det här i Klara? Ja. Presenterade vi Guds ord här? Ja, och framför allt ni fortsätter med det. Mm. Det var så tydligt och klart igår. Det fanns ingen som kunde ta fel på vad det handlade om. Tack Veikko för att du kom. Du är värd ett helt intervjuprogram, men tiden går. Jag är tacksam att jag bara säger till någon som lyssnar på det här att pröva Jesus om du har provat allt annat. Du kommer aldrig ångra det. Om du har tyckt om de här programmen från Sankta Clara kyrka och vill se flera vittnesbörd och gudstjänster härifrån, så kan du stödja det arbetet med bön och med din ekonomi. Tack på förhand och Gud välsigne dig.